Oj, vad jag har ett helvete alltihop, och fy fan. Och jag orkar inte mer, alltså fan, jag ger fan i det här. Jag skiter i allt, för inte är någonting värt nå. Nej. Oj, inte låter roligt. Och gaser i magen har jag. Fan vad jag fiser. Oj, allt åt helvete. Och det, på himlen flyger det fan jävla att man flygande råttor. Och sola fan på himla helvetet lyser. Oj. Det är ingenting roligt. Oj. Och potatisen var inte riktigt varm. Och inte 100% genomkokt. Nej. Och jag ser för jävligt ut. Och det är så kallt. Det är så kallt att jag måste ha täckjackan inomhus. Det är så åt helvete. Oj. Det är rent ut sagt för jävligt. Och skitigt och stökigt. Eller det är inte rätt skitigt, men det är väl ändå stökigt. Oj. Och fula tofflor har jag. Och så ut i helvete fula tofflor, eller hur? Är de inte gräsliga, men de är sköna. Och jag tror det är märke. Och jag har haft dem i flera år. Oj, allt åt helvete, vet ni. Ja, fy fan. Nej, fy fan, allt åt helvete. Oj, och kallt och jävligt ute. Och snö. Oj. Men om du nu är deprimerad, så ryck upp dig. Och har du PTSD, jag vill sluta tänk på det. Och så rycker du upp det. För inte kan du gå omkring och vara deprimerad. Nej, det är åt helvete. Oj. Och gaser i magen. Jag stinker något så förbannat. Ja. Oj. Och ryck upp.